Vi har länge haft en lagstiftning som säger att varje intensivvårdsavdelning eller varje avdelning som ägnar sig åt organdonation, där ska det finnas en donationsansvarig läkare och en donationsansvarig sjuksköterska. Och det är otroligt viktigt att det finns. Men de har varit helt vingklippta. De har inte haft några befogenheter, inga resurser. De har bara haft en titel och möjligtvis ett ansvar. Ett ansvar som inte har följts upp. Otydlig målbeskrivning. Och om man ska ha donationsansvarig läkare och donationsansvarig sjuksköterska, då säger jag att donationsansvarig läkare eller sjuksköterska, vem är det som är ansvarig? Ja, det är verksamhetschefen. Det är den personen som har det lagliga ansvaret för verksamheten, inklusive organdonation. Och om en verksamhetschef delegerar detta ansvar till någon annan, vilket man kan göra i ett led, då måste det ansvaret samtidigt gå hand i hand med resurser och befogenheter. Då måste den donationsansvariga läkaren eller sjuksköterskan få ekonomiska resurser, en budget, en tydlig målbeskrivning. Det måste följas upp på målbeskrivningen. Har man nått målen eller har man inte? Om man inte har nått det, vad beror det på och vad ska man ta för åtgärder för att nå dit? Man måste mäta vad man gör, granska sin egen verksamhet. Man måste kunna anställa personer. Man måste också kunna avsluta anställningar om det behövs. Och jag hoppas att vi går mer och mer mot att det antingen är verksamhetschefen själv som är donationsansvarig läkare eller sjuksköterska. Eller att man har delegerat i ett led och då förslagsvis till en sektionsansvarig läkare eller sjuksköterska på intensiven. Och att det i så fall följer med dessa befogenheter och resurser. Annars är det bara en titel utan innehåll. Organdonation ska vara en naturlig del av vården i livets slutskede. Därför att det ingår i den fasen att även ta hänsyn till om den patient man har framför sig har uttryckt en vilja att få donera sina organ. Och då man inte talar om det i samband med i stort sett samtliga dödsfall, då verkar det som något väldigt udda och väldigt ovanligt när man väl tar upp det. Allmänheten lär sig att det här ingår. Det är en skyldighet vi har om vi ska vara professionella som läkare och sjuksköterskor att även beakta frågan om organdonation.